Oh, wacht aan, dan moet ik straks. Ah, als ik soms aan het werk, och så ont i både rygg, ben. Alltså jag blir lite så stel. Jag brukade liksom vara en diggymnast. Vilket normalt intro! Men jag ska köra en hederlig mukbang. Och det är en sushi mukbang med en, eller från Vanadi Sushi, en sushi restaurang jag inte har testat förut. Så det här blir superspännande. Så jag tänker att vi ska testa och damma lite sushi. Jag har beställt hem massa bitar. Så vi kör. Och jag kände också att så här, fan, jag vill typ sitta på golv. Så jag ska på golv idag. Mamma, ni ser det. Sådär. Ni har också ställt in frågor. Så det blir kanon. Åh, fy fan. Oh my god, thumbnail! Fett gott, jag måste faktiskt bara ta en lax. So hungry. Jag ska svara på alla era frågor. Kan vi börja gå igenom då? Första frågan, vad tycker du om smalhetsen på sociala medier? Det roliga är att jag visste inte att det var någon smalhets på sociala medier. Men sen har jag sett att folk har, jag har hört att andra har pratat om det. Om att det finns en smalhets. Och sen dess har jag börjat tänka på det och jag håller med. Det stämmer nog. Folk har blivit så himla smala. Alla är bara så himla smala helt plötsligt. Generellt tycker jag skulle säga, nej det påverkar mig inte. Men jag känner nog att jag har gjort det. Hemskt. Men så alla på TikTok överallt, de blir så jävla fucking skinny liksom. Och då bara, alltså det är inte någonting jag går runt och aktivt påverkar så och tänker på. Men jag känner ju att, ja men det har jag ändå snappat upp. Så det ligger någonstans där bak. Så att, ja, både jag och ni. Eller vad fan var frågan? Vad jag tycker. Ja såklart, det är inte bra. Men samtidigt alltså. Jag vet inte, det är inte så att någon hetsar, det är bara folk i smalen, alltså. Man bara, jag är säkert en del av hetsen liksom. Fan vad gott med man bara. Då vi se. Vi ska ta en thai, vit havsaborre. Älskar sånt. Du känns väldigt glad, kul att se dig, hoppas allt går bra med killen. Tack så mycket. Jo men jag är nog väldigt glad. Tack att du ser det. Dina tips för en roligare vardag under höst och vinter. Oj. Alltså, jag har typ aldrig riktigt förstått varför det är skillnad på höst, vinter, sommar. Jag tycker man kan göra inte alltid samma sak. Men alltså det mesta, alltså jag älskar den här tiden för då är, alltså min vardag tycker jag är så mysig för att man har middagar, man lagar goda, murriga, alltså så här rätter, grytor och man dricker goda rödviner, man bara myser och hänger mer. Och man passar typ på, alltså man bara går på bio, jag har ju inte gått på bio. Men liksom man gör sådana saker för det vill man inte göra när det är varmt ute. Jag går på teater, går på bio, massa sånt. Jag skulle bara så här, umgås, göra aktiviteter, häng. Ät, drick vin, gå på bio, gå på utställning, gå på teater. Jag kanske ska på teater ikväll. Trivs du i livet just nu? Alltså verkligen, 100%. Allt känns bra, bara. Speciellt när jag fattar sushi. Alltså så fucking gott. Hur tar man in en satisfier i sexet med sin partner? Det är väl bara, ta in den. Det är bara, let's take it. Eller va? Det är bara ta in den. Det är bara såhär, ska vi använda den här? Kör på mig typ. Kan vi testa? Det kan ju vara kul, alltså jag tycker det är kul att testa också så här hur den känns på killen eller vad man har för partner. Nej men jag vill bara ta in den, det vill bara ställa frågan, bara ska vi testa? Eller bara kör, fråga inte. Vad tycker du om den här sushin då? God, absolut. Men inget att slå en sushi bars på Värmdö, aka Kicka som de heter nu. Ska vi se, vi tar lite larre. Alltså, jag vill göra en happy dance på det här skåpet. Vad ska jag äta nu? Vi tar en till roll. Roll?
and some like topping, a little bit of soy, and in the mouth. Nästa fråga. Varför ville du börja plugga psykologin? För att jag kände att jag var sugen på något nytt den här hösten. Och var typ lite småsugen på så här, börja plugga. Idén om att ha böcker, läsa, plugga inför prov. Jag vet inte, jag romantiserade tanken. Och sen ämnet psykologi är för att jag är extremt intresserad av psykologi. Jag tycker det är skitintressant och kul och skulle rätt vilja veta mer om det. Och jag hade också lätt kunnat jobba inom psykologi. Alltså typ som terapeut eller psykolog eller samtalsterapeut eller kurator på UMO. Alltså skulle jag tycka att sånt var jätteintressant och kul att jobba med också. Så att det var därför jag kände att man kanske ville plugga. Men det gick ju asbra. Vad sa vi? Har du någon resa inplanerad? Nej, så jäkla tråkigt. Jag har faktiskt ingen resa inplanerad. Lite resplaner går i tankar och snacket, men ingenting är bokat klart. Finalis, liksom. Hur går det med podden? Alltså, heartbroken. Nej, men det gick inte, alltså de vi pratade med, som vi funderade på att göra hos, som var intresserade, var inte intresserade längre. Fuck you guys. Så vi ska vända oss till andra bolag, eller vad säger man? Andra podcasts. Och se om någon nappar. Så, crossing fingers. Vi får se vad som sker. Söker du fortfarande en praktikant som kan testa att jobba med dig? Grattis. Ja, det gör jag, men jag tror jag har hittat redan. Så att det är nog klart, så att säga. Ska vi testa tonfisken? Jag kan ha svårt för tonfisk. Nej, vet ni vad? Det var en bra sushi liksom, eller själva fisk. Men riset, riset är ju typ det viktigaste, i alla fall om man ska äta sushi. Om det är bra eller inte. Det här riset var inte bra kvalitet. Det blev inte bra. Får se om nästa fråga. Hur träffades du och den killen du träffar? Eller din kille? Vi träffades genom gemensamma vänner. Så. I'm crying, I'm loving. Var du bra på gymnastik? Ja och nej. Det beror på vad man jämför med. Alltså jag var väl typ helt okej, men jag var väl liksom inte jätte, alltså vad säger man? Jag var medel. Jag minns inte. Jag var bra på så här, jag var bäst på typ stå på händer och jag var vig. Sen kanske jag inte var bäst på liksom det man skulle. När man säger på trampett var min värsta. Samling och fristående var mina bättre. Trampetten alltså, fucking hatar trampett. Alltså hopp, hatar hopp. Men fan, jag saknade gymnastik. Åh, det var så kul att köra. Jag saknade den tiden när man var liksom i hallen och var en gymnast. Alltså underbart, underbart. Alltså lagsport, det ska jag få, alltså sätta mina barn i. Åh, vad mysigt att köra sina barn till träningar. Vad ser du dig själv om 7 år? Om 7 år, då är jag 33 år. Jag ser nog mig själv gift, barn, hund, roligt jobb, roligt liv, lycklig, good vibes. Jag måste hämta mer vatten, sen fortsätter vi. Okej, så nu har jag bara fyllt på lite water, Waterloo. Jag börjar också bli väldigt mätt, så jag tänkte faktiskt bara äta några bitar till och sen får det vara. Tralalala. Alltså är det ens okej att ha en mukbang mitt i vloggmånaden? Eller måste det vara vloggar? Cheater. Så ska vi kolla your questions. Hur lång är du? Jag är 1,60-ish skulle jag säga. Oj vad gott, en bläckfisk. Alltså jag älskar sånt där. Favoritbarnnamn. Jag har faktiskt en liten lista. Men alltså det här är ju liksom, kommer jag aldrig säga. Jag vill ju inte att någon ska ta namnen. Så jag, nej, jag vill, det är mina privatisar.
om det ens blir dem, man vet ju inte, man kanske ångrar sig eller ändrar sig, men jag har några potentiella, främst flicknamn. Alltså gud vad sjukt att ha, när man får barn. Alltså jag är under 26 liksom. Your star sign please. Jag är jungfru. Vet inget mer än att det är. Jag är inte en sån som håller på med stjärntecken. Hur påverkas du av höstmörkret? Varför blir jag typ lite hungrig igen? Hur jag påverkas? Faktiskt just i år har jag faktiskt inte blivit så påverkad. Det är klart man märker att dagarna känns kortare. Så är det ju. Alltså klockan 9 nu är jättesent, men på sommaren är 9 tidigt. Alltså dagarna blir inte lika långa. Nej men just nu har det inte påverkat mig. Jag har väl bara blivit lite mer såhär, jag är lite mer mysig. Man får ju en annan vibe i kroppen. Men peppa peppa tänkte jag säga. För att vem vet, det kanske kommer sen. Ta D-vitamin hörni. Det är bra. Känner du att B inte var din rätta efter du träffat A? Nej, så känner jag inte alls. Alltså såhär, allt var väl rätt när det var rätt. Allt är rätt i sin tid. Så jag tänker inte alls på något sånt sätt. Om ni förstår. Men hörni, jag fan börjar bli så jävla mätt. Vi tar en till rulle här. Det var allt för denna video. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Och så klart. Älskar er, men så är det.